Hej allesammans och välkomna till en ny vlogg. Alltså vi har så sjukt mycket snö i Kalmar. Harley är allt annat än lycklig. Och halva förmiddagen har gått och jag har varit tvungen att jobba undan lite saker. Men idag tänkte jag att vi tillsammans ska julpynta och lite. Men just nu håller jag på att sätta upp min nya fågelmatare. Jag ska bara hitta en liten någonstans jag kan ställa er på medan jag gör detta. Eller jag behöver liksom som ett litet bord. Och det står ju då en liten stol här som ingen har ställt in. Och nu tänkte jag då att jag ska sätta upp min bird feeder. Hoppas att ni har en lika fin dag som vi har här. Alltså det är så fint. Det är så mycket snö. Ni ser att Harley syns knappt där borta i trädgården. Han kan få bada sig fram liksom. Golf, nu ska jag fylla den här lilla mat. Jag har köpt en bird feeder på Biltema. Och sen har jag också köpt massa olika fröer och talgbollar och sånt. Så ska jag använda det där bordet. Jag ska sätta det här så får ni vara med. Och sen ska vi gå in och städa och plocka upp julpynt. Okej, det var inte så svårt. Jag ska be Fredrik sätta den lite högre sen, men jag sätter ut den nu. Kolla, så här ser den alltså ut då. Det är då talgbollar, en frömix som de rekommenderade då, och jordnötter. Och det var någon som sa att det är bra att ha dem skalade så slipper det bli så smutsigt. Men som sagt, jag sätter den lite högre sen. Men den hänger nog bra där, för det var en bra liten sån här stubbeluring här. Harley bara står här och ser olycklig ut. Vad säger du Harley, är det kallt? Han skakar alltid. Jag tror faktiskt inte att han tycker att det är så jättekallt. Utan jag tror att han bara alltid skakar. Nu ska jag bara in de här fågelfröna i vår lilla bod. Och sen ska vi gå in igen. Okej, in igen. Harley är tillbaka i solen, vilket han är glad över. Alltså jag ska fortsätta plocka lite här. Alltså jag har ju varit då, när ni ser den här videon så är det ju lite. Men jag har varit i Stockholm i veckan. Så jag har packat upp lite här. Jag ska bära ner saker. Det är också saker på hela bordet till kommande jobbgrejer och så. Och sen här står just nu alla adventskalendrar som jag har öppnat. Sammanfattningen finns nu på min YouTube-kanal. Jag har alltså öppnat 130 stycken skönhetsrelaterade adventskalendrar i år. Och de här ska då återvinnas. En del ska så här, det är någon som vill ha dem och sådär. Men ah, ni fattar, de ska inte vara kvar här. Här ligger alla necessärerna. När mina kompisar har tagit det de vill ha så... så... skänker jag dem! Här är, vill ni se, vänta, skärm i vinkeln hörni, men jag har köpt ett överkast, ser ni? Kolla vad fint, det här köpte jag på Black Friday. Jag har letat efter ett överkast, jag tror vi har pratat om det i vloggan innan, second hand, ända sedan vi flyttade in till huset. Men jag har inte hittat något och det här var på rabatt på Jotex, jag kan länka det här nedanför om ni är sugna. Men jag är inte typen som bäddar min säng varje dag. Ser ni också att det är lite såhär sammetig typ. Jag är inte typen som bäddar sängen. Varken jag eller Fredrik är det. Jag har bäddat sängen typ 4 gånger i mitt vuxna liv. Med det sagt så har jag ibland besök. Till exempel här för några veckor sedan så var en tidning här och sånt. Och du vet när man har rundturen då så vill man bara du vet att det ska vara lite finare än vad det vanligtvis är. Och det är för sådana tillfällen. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Åh, gud vilket fint väder ute. Jag ska ta upp det här jalousiet helt. Vet inte riktigt varför det är nere. Och så är det vårt sånt här. Ja, som man kan mörklägga här inne i matsalen om man vill. Jag vet inte riktigt varför den är lite nere, men jag ska ta upp det i alla fall. Tanken är alltså att jag ska julpynta lite idag. Kanske inte full om, men lite grann. Så mycket jag orkar och kan. Fredrik har inte kommit hem från sjön än. När ni ser den här videon så är Fredrik hemma. Men jag tänker att jag kommer kunna fortsätta julpynta när han är. Det är helt, helt vansinnigt vackert. Ja, men jag ska i alla fall göra detta och ni får följa med. Det tråkiga med att jag bara vill börja, nu ska vi se här, att jag bara vill börja julpyssla är ju att det är stökigt. Det är egentligen inte så farligt. Alltså jag hade storstädat innan jag åkte till Stockholm. Men sen sista dagen så spelade jag in 4 YouTube-videor och lämnade allting bara typ framme. Och sen nu då så har jag ju varit hemma typ 1,5 dag och stökat ner lite till. Så jag ska plocka undan lite snabbt förhoppningsvis. Jag tänker att det är som sagt inte så jättestökigt här. Förstår ni? Det är mest bara att det är lite framdraget. Så jag ska städa lite quickly. Och sen så ska vi ju då julpynta. Och om ni inte visste det, en dag innan, alltså jag åkte ju då
När jag spelade in det här i söndag, jag åkte till Stockholm tisdag morgon, kom hem fredag kväll. Och helgen innan där så var hela min familj här. Alla mina syskonbarn, du vet, sjukas. Och jag städade relativt bra innan jag åkte för typ så här, för bort all matrester och sånt. Men här står det, ni vet, lite sånt här kvar. Stickpannor och sådär. Så det ska jag städa bort nu. Alltså jag är så taggad på att få julpynta. Och det ska bli kul att få det ska ju bli kul att få ha lite julpynt uppe tills Fredrik kommer hem. Städa, städa. Okej. Okej, köket är fint igen. Jag har grejer på köksbordet som jag ska bära ner i sminkrummet. Men just nu så ser sminkrummet ut som 7 svåra år. Så det känns liksom lite counterintuitive, så att säga. Att bära ner saker där. Här sitter min lille vovis. Vad har du för dig? Har du glöd? Jag ska låta det vara. I'm sorry. Fan alltså. Mycket att plocka undan innan jag kan ta fram en tomte, eller? Jag har också en låda här för att, som sagt, Fredrik är iväg på sjön just nu. Men han kommer hem typ imorgon eller övermorgon. Det är lite kaos med flygen. Och jag har köpt lite grejer till honom, typ som en... Ja, men jag vet inte, en liten adventslåda kanske. Jag har köpt ett par tofflor. Jag kan ta bort den här. Prislappen kan få sitta kvar, spelar ingen roll. Ett par tofflor har jag köpt. Som jag tänkte, men du, där ska mamma ha sin lilla ask. Hej, puss på dig. Och sen har jag köpt 2 stycken Triss adventskalendrar. Ja, vill du lukta? Om du vill, du ja. Jag hälsar på dig sen. Tack så mycket för att du tvättar mig, men de ska jag sätta här i. Nu ska vi se. Och sen har jag köpt en pyjamas till Fredrik. Sen ska jag åka iväg och köpa, kanske med pappa idag. Jag kanske åker iväg imorgon, vi får se. Ska stoppa i. Ifall att han vill byta storlek eller så ska jag väl inte slita av lapparna. Men jag tänkte ju då i alla fall att jag skulle... Vad bra du sitter där, Halle, precis i vinkeln. Tack så mycket. De vill ju för sig gärna se dig. Nej, men i alla fall, jag tänkte att jag skulle göra en liten... jag ska köpa då som sagt lite av hans favoritgodis. Och så. Och som sätta i den här lilla lådan. Som en liten advents... kalender, eller en liten adventsmyspaket. Ni förstår. Så här ser det. Så här ser den ut nu då. Jag vet inte. Ser ni någonting alls eller ser ni bara vovisen? Det är ju det bästa, men ni förstår. Så här. Och sen så ska jag då sätta en lite till. Jag ska ställa här någonstans. Så han får den när han kommer hem. Vad tycker du, Halisen? Ska det bli kul att huset kommer hem. Du ska pussa sig. Kolla, kolla. Ja, men kom då. Jag vill hoppa själv. Du är skönt i solen. Du är skönt i solen. Okej, jag håller på att plocka ihop. Jag spelade in nyligen. Ni har antagligen fått det på kanalen eller så kommer den vilken dag som helst. En ny testar klädervideo ifrån Adore. Och nu ska jag göra i ordning paketet för att skicka tillbaka. Jag är lite sugen på att behålla 2 saker. Men alltså, jag känner inte att min ekonomi tillåter det. Plus att det känns också som att jag vet typ inte, alltså har ni sett den videon eller när den kommer så vet ni. Men jag känner inte heller för att reppa och ha på mig kläder för att märka som så tydligt är exkluderande. Så, jag ska vika upp de här fint igen och skicka tillbaka dem. Jag har också städat typ klart här, eller städat klart, men jag har plockat undan allting. Det var ju massa grejer här då, där i paketet som jag håller på med. Jag har då plockat undan alla saker som var här. Jag har också tagit den här korgen som jag köpte till filtar. Som jag helt har fyllt och ska bära ner till sminkrummet då. Och sen har jag också tömt här. Alltså kolla här vad jag fick när jag var i Stockholm. Jag fick en sån här, det här är en Instax. Och jag har ju en, ni vet, en sån polaroidkamera som jag fick utav Matilda. I födelsedagspresent i våras. Och det här är alltså en sån som man skriver ut, ni vet, polaroidbilder från telefonen. Och jag har inte testat den än. Men vilken jävla sjukt bra julklapp, eller? Jag har sett så många som har fått de här, gissar jag. Och recenserat dem. Men de ser så jäkla coola ut. Jag ska testa den någonting framöver. Men så bra julklapp. Jag kan länka den här nedanför ifall någon är sugen på att titta. Nu ska jag plocka upp det där Adore-paketet
och bära ner sminket. Sen ska vi julpynta. Vad ska jag göra? Vad gör folk med sina lampor där? För nu ska jag ju sätta... jag sprang in i dörren där nere. Det är jätteont när jag bara ner sminket. Men vad ska jag göra utav mina lampor då? Som... Vad ställer folk sånt? Nu håller jag på att plocka undan pumpor i alla fall. Jag har en till här precis. Pumpis. Men jag vet inte vad folk gör och sånt. Jag ska hämta lite mer saker nere. Jag ska i alla fall bära ner allt det här. Här är det då, jag vet inte om ni ser det. Kanske lite, men här är det i hallen. Eller om man ska säga korridoren. Aj, mitt knä. Så är det... Står alla julsaker. Så jag tar med lite upp också då. Jag behöver två stycken likadana jul... Gud, så sätter nu adventsljusstakar här inne. Och jag har antingen två av den här. Trä, jag kan visa lite närmare kanske. Är det så jag har två av de här? De här till vänster, alltså mitt mål i år har ju varit att inte köpa några julsaker nytt, utan allting är loppat. De här är köpt på loppis, de här köpte vi förra året. Så de här är inte nya, det här är Ikea. Men de här har jag då lyckats loppa två stycken likadana. Jag tror faktiskt att jag ska ha de här inne. Ett av de dyraste köpen jag någonsin har gjort. Det jobbiga är bara att jag tror att de här lamporna som jag nu sätter fram, de kommer ha alldeles för lite ljus. Alltså, jag har ingen taklampa här inne. Men jag får väl lösa det när Fredrik kommer sen. Det är klart, jag ska ju ha granen här inne också. Den kommer lysa upp jättemycket ju. Där i hörnet. Det hade jag glömt. Men just det, för att här ska jag ju ha granen i tanken. Och... den kommer ju såklart att ge jättemycket ljus. Jag undrar om jag ska flytta ut granen idag. Jag kanske ska göra det. Jag hade nog kanske inte tänkt göra det. Förrän Fredrik kom hem. Men det kanske jag ska. Så kanske vi kan klä den ihop. Lite senare. Jag har också den här. Jag tycker den är så fin. Men jag har bara en. För jag har ju loppat den givetvis. Och jag tänkte att jag kanske skulle ha den här inne. I mitt... Alltså det är så mycket snut där. I mitt... Det är inte riktigt ett vardagsrum. Vad heter det? Vardagsrum. Hallen. Här, fast jag ska stanna bättre. Jag tror kanske jag ska ha den här. Ska se. Det blev ju bra tycker jag ändå. Därför den va. De andra två i trä tänker jag att jag ska ställa i gästrummen. Här inne är gästrum nummer ett. Jag ska bädda. Det är inte bäddat efter att jag hade besök. Jag ska slita av dem. Jag ska se. Slita av dem sängkläderna. Jag ska bara pausa min ljudbok. Det är det jag har i mina hörlurar om ni undrar. Vad jag gör. Jag håller på att lyssna om alla Sarah J. Maas böcker. För att i januari. Jag måste ställa dammsugan här. I januari så får vi en ny Crescent City. Woohoo. Och I'm very excited about it. Om vi säger så. Jag har fortfarande inte bestämt mig vad jag ska göra av alla lampor. Som... alla lampor som nu då inte, oj, försiktig mina grejer, gräs. Jaja, nej men jag vet inte vem ska göra alla lampor som jag ännu inte har. Yes, än så länge har samtliga loppade ljusstakar funkat. Nästa rum, där inne står ju då julgranen, det är där vi har haft alla adventskalendrarna. Det är där jag har spelat in alla dem. Men jag kan inte göra i ordning det här rummet förrän Fredrik kommer mer än så här. För att jag behöver hjälp på, här inne är ingen värme igång. Jag ska stänga ner, men här står liksom, där står julgranen. Och den är ju bara, jag vill bara säga att den är bara pyntad precis det som har synts i videon. Så det ska jag plocka bort och så tror jag att jag ställer ut julgranen. Men jag ställer bara den här inne för jag ska städa helt här inne. Och här är då, det här bordet och det ska ju då plockas ut sen. Men jag funderar på om jag ska ta ut julgranen på en gång kanske. Jag ska gå ut och kolla hur det ser ut i vardagsrummet innan jag gör det. Ändå fint, men så tänker jag att jag kanske sparar pyntandet av julgranen till en vlogg här när Fredrik kommer hem. Han kanske också vill hjälpa till att pynta i alla fall lite grann. Jag bara försiktigt tar av alla kulor här. Alltså jag letade järnet förra året efter gröna kulor. För vi köpte den här granen förra året. Och det är en ganska dyr gran, men vi var så här: ska vi köpa en plastgran? För att jag tål inte heller riktiga granar. Vill jag säga. Ska vi köpa riktig eller en plastgran så måste den vara jävligt fin liksom. Och det här var svårt då, att få bort de här. Nej men en jävligt fin gran så vi köpte på Bauhaus eller? Jag tror det. Men hur som helst så
Jag ville ha gröna kulor då, för ni vet att jag älskar grönt. Och det var inte lätt. Jag kommer inte riktigt ihåg vad vi hittade dem till slut. Jag hittade en del på loppis. Även förra året. Fuck vad svårt att få bort då. Men inte så mycket. Som sagt, den här är ju då bara pyntat på den här sidan. Eftersom man står på bakgrunden av mina videor. Så jag plockar av det här bara nu och försiktigt lägger det här i min påse. Och sen flyttar jag ut kranen. Han ligger världens gulligaste lille bebis. Jag sover på sin värmfylt. Han är så gullig bebis. Han undrar vad fan jag håller på med. Här har jag satt fram lite mer skit. Nu undrar jag. Alltså nu har jag ju då dragit i den, så nu ser den lite rolig ut. Ni ser toppen, kolla. Utmärkt. Men i alla fall, här tyckte då Fredrik att den skulle stå. Jag tyckte då här nere, fast jag skulle flytta skåpet. Men här kanske kan bli ganska bra, eller? Då får man också ljuset, tänker jag. Tänk vad mysigt. När den är igång och elden är igång. Jag har övertalat mig själv. Det blir fint. Jag ska hämta min tomte! Ge mig en sekund. Tomte! Han är gullig. Han ska väl stå här i fönstret, tänkte jag. Ser ni ens honom? Där ska han få sitta i fönstret. Jag har två stycken bockar. Jag gillar egentligen att ha de här vid granen. Alltså bockarna som jag har. Men jag har en robotdammsugare som måste gå på nätterna, för att jag kan inte ha Altalis bös runt mig. Alltså hans hår och så, eftersom jag är allergisk mot honom. Och jag gillar inte att ha för mycket saker på golvet. För då rengör jag alla kalendrar bakom mig. Då rengör de så dåligt. Så jag kanske bara ska ställa dem här borta. Förstår ni? På den här. Och så ska jag ha blomman här. Jag får flytta dem kanske lite sen. Beroende på, för jag vill säkert ha ett värmeljus här borta. Och sen den här lilla tomten köpte jag på loppis för några veckor sedan. Han får också vara här. Ja, kanske. Jag kanske ska ha tomten hängande med benen uppe på den här. Ser ni att jag har en hylla typ här uppe? Och nu ska jag ha den typ här istället. Vänta. Förstår ni? Ja! Okej, kolla vad gulligt. Jag satte också pepparkaks... De där köpte jag på loppis senast. Det är alltså ljushållare med pepparkakor i plast då, som jag köpte. Och här ser det bra ut med grönen. Jag hittade också några såna här lyktor på loppis. Åh gud, kolla den där sötnosen. Men jag vet inte riktigt vad jag ska ha dem än, så jag kanske väntar också med dem. Den här köpte jag också relativt nyligen. Jag satt i bara kanalljus från Liljeholmens. Som jag ska, men jag behöver lite mossa eller någonting i den där sen. Men jag tänker ju då givetvis, jag vet inte hur ni har ert hem. Återvinningshögen match. Ja, den tänker jag ju då att jag ska ha här. På sexbordet. Ska ha en liten duk också kanske. Alltså jag har ju då lite julgrejer här som jag absolut älskar. Men det här blir liksom lite, det är inget jag ska ha framme. Här är lite julkulor. Här har jag ett julhus som jag köpte då givetvis på loppiluringen. För jag är så jävla stolt över mitt loppande. Det finns fan ingenting roligare än att gå på loppis. Så jävla bra på alla sätt och vis. Det kan man ha ett litet... Jag vet precis vad den här ska vara. Här har jag tidigare haft en liten... Här har jag tidigare haft ett litet... Vad heter det? En liten pumpa. Litet ljus. Den kan man då tända saker i. Ska se om jag hittar någon liten duk. Som jag kan ha på köksbordet. Kanske den här. Ska gå och se. Jag vet inte om jag kommer tycka att den här passar här. Ska se här. Jag tänkte lite snett så här. Jag vet inte. Jag är inte så inrednig. Vad säger man? Ja, men vet, jag håller inte på att inreda så mycket. Men jag tyckte att den här var fin. Ja, den här kommer bli bra här. När jag får göra i ordning. Här behöver jag ju ha för fan adventsljusstakar. Här skulle jag egentligen ha två stjärnor, eller? Det har ju de haft. Det ser ju jag det. Kolla vad fint!
Det är så juligt nu. Nej, men det är så juligt. Nu börjar bli trött. Det är mycket härjande som ni inte ser. Här är en, oj, fel håll. En sån här julrate. Jag vet inte vad det heter. Jag ska sätta den på dun. Jag har en höstvariant där nu. Ni ska få se. Fy fan vad kallt det var ute. Okej, jag har den här. Har jag haft i höst. Den hänger jag bort till nästa höst. Shit, den här behöver en annan tråd. Om jag hänger den som den är så här, ser ni, så är det inte så fint. Ska se. Så, det blir ju gulligt tycker jag. Tar in den här i höst innan jag fryser ihjäl. Varje söndag så vattnar jag mina blommor. Eller jag sköljer dem i duschen. Och dränker dem och sen låter jag dem liksom torka. Alltså så låter dem rinna av i duschen. Och det tycker jag är enklaste sättet. Att ta hand om mina blommor. Så att de alltid får det de behöver. Det har vanligt så mår de jättebra av det. Jag vet inte riktigt, jag måste flytta mina blommor lite grann. Jag måste sätta mig och läsa lite. För att några av dem, framförallt min stora, börjar se lite så här ut. Förstår ni, lite tråkig, jag vet inte om ni ser. Men lite trött i liksom längst ut. Som att han inte får näring hela vägen ut. Och jag har flyttat den till ett ljusare rum. Men jag har inte hjälpt, så jag ska se vad jag ska göra åt det. Jag såg också att den här har börjat bli lite så. Jag vet inte varför. Det här är också min Pride and Joy, så ni ska se. Den här var så liten när jag fick den då, fast det var en stor variant. Nu fick jag när jag fyllde 30. Och förra helgen när mina syskonbarn var här. Alltså. Så råkade det hända en sak, så jag var tvungen att skära bort två stora blad. I am so sad. Alltså verkligen så ledsen. Jag har två såna entor här. Som är små. Men de ska jag tror jag ska gå ut i garaget och kolla om jag har några större. Alltså innekrukor. Nu ska vi se. Jag ska bara ta den här. Från det här rummet. Alltså stora. Alltså såna här plastkrukor. För att de har liksom växt. Jag måste plantera om dem, jag har två sådana. Och båda de har växt för mycket. Och jag kör alla mina blommor. Alla behöver nödvändigtvis inte duschas. Men de blir så dammiga och sådär ändå tycker jag. Så jag tycker att det är gött. Att köra helt enkelt alla blommorna. Så nu kommer jag att köra de här med massor av vatten. Och sen så kommer jag låta dem rinna av. Eller först så stänger jag in dem här inne. Så att det blir som ett fuktrum så att de verkligen får fuktas. Och sen får de liksom rinna av, ställa tillbaka dem ikväll. Men jag ska gå ut och, innan jag gör de två sista, så jag ska gå ut och kolla om jag kan byta jorden på dem. När jag ändå är igång nu. Nu är jag i vårat garage. Jag tog med en liten sån här för att jag tänkte att jag skulle hämta lite jord och skit. Men någon, och jag tänker inte skälla på Fredrik, men det är garanterat Fredrik. Har lagt det någon annanstans än vad jag har. Jag har också haft massa lekekulor och fan det heter. Här någonstans. Men vart då? Kom nu så går vi. Alltså om ni undrar varför vi bara är i trädgården. Jag vet att det inte ser ut som att det haltar så mycket när vi är inomhus. Och det är ju för att mitt knä är mycket bättre. Men jag kan inte, jag har ingen balans. Så jag kan inte direkt gå ute på några promenader. Utan vi gick en liten på morgonen. Innan jag startade vloggen. För att jag startade redan inte först nästan lunch. Och så. Men annars så får han försöka klara sig lite i trädgården. Fredrik kommer hemma bara någon dag nu. Annars har pappa och sådär hjälpt till. Och mamma har varit hundvakt ju. Och de har ut till med promenaden och så. Eftersom jag har varit skadad. Och nu börjar det ju bli mycket mycket bättre. Jag kan ha skor igen. Vilket jag inte kunnat ha på nästan 8 veckor. Men min herre här vill ju då inte gå på toa om det inte är gräs. Som tur är så har vi några gräsplättar på tomten. Men det blir bättre nu när Fredrik kommer hem. Men alltså vilken dag. Det börjar ju skymma nu ordentligt. Eller det är liksom, om en timme är det mörkt. Inte ens en timme tror jag. Så det blir nog bra. Nu hoppas vi att Halle gör lite behov. Så ska vi gå in och plantera om de där blommorna. Ja snälla, jag beställde lite mat för en stund sedan. Jag hade typ glömt bort det. Men nu kom den. Jag var ute igen i garaget för att jag tog inte med då. Men jag hade glömt de här små plastgrejerna jag skulle plantera om dem i. Blommorna, jag tog ju bara med jord och så. Okej. Här har jag lite majs. Sen köpte jag en
ostbörjare från, det här är från Brödernas. Jag vet inte om jag ätit på den i Kalmar någon gång innan. Och sen så tog jag cheesy fries. Egentligen vill jag ha dirty fries sen. Men jag vill ha utan bacon. Det går inte att välja i Fodora. Alltså förstår ni? Att man tar bort baconet liksom. Fast allt annat är på. Så kanske vi väljer det. Så jag gillar inte bacon. Jag sätter mig. Gud, jag är helt slut. Jag har verkligen varit igång. Sen jag gick upp klockan 7 i morse. Även om ni inte fick vara med för lite senare. Och det är jävla gott. Med mat. Då ska vi se om de här plantorna går att plantera om. Hur ska man då göra? Jo, jag har aldrig gjort det här vill jag säga innan. Men jag har tittat på en, både en TikTok, en vill jag säga, tutorial. Och en YouTube-tutorial. Så nu jävlar hörni. Vi ser här. Först och främst så bara klämmer jag. Och se vad jag kan få bort. Den gamla. Sen ska jag då, jag håller den på så här då. Sen ska jag få bort all den gamla jorden försiktigt nu då. Utan att ta sönder några rötter. Det är tydligen det svåra. Tydligen. Jo, massera det här försiktigt så ni utan att ta fulla en natt. Jag gissar ju, oj vilka coola rötter, kolla. Alltså grejen är det, att jag har på båda blommorna ett skott här vid sidan om, förstår du, som inte sitter ihop med den andra. Men jag vet inte om jag är duktig nog, jag skulle vilja separera dem så att jag kan göra två blommor. Men jag vet inte om jag är duktig nog för det ännu. Så jag tror inte att jag ska göra det. Utan, ja. Som sagt, jag skulle försöka få bort så mycket som möjligt utan att sabba rötterna liksom. Jag har inte haft mycket jord här att jobba med eller. Det här är då den gamla. Jag ska visa, sätta den här bara. Jag kanske får lägga den ner så länge. Försiktigt då, blombladen. Det här är alltså den gamla jag har haft och det här är den stora. Hoppas att den här fortfarande går in i krukorna. Annars måste jag också göra en ny krukerunda. Men då får det vara så. Ja, och sen har jag då zot här. Färsk fin jord. Nu är den här lite kall men... Oj. Nu ska jag då... Jag fick ett tips då. Av min kompis Emma som är plantmamma. Att jag skulle, oj oj, lägga jord. Och sen skulle jag ta lite... lika kulor så här. Och så liksom ja, gör ju inte att jag gör att det blandas lite. Men tanken är liksom att jorden inte ska vara så. Ni ser ju ingenting. Oj, vad mycket jord det var här nu. Ni ser inte så mycket eller. Ni kanske inte bryr er för skit om mina plantor, men ja ja, men hur som helst för att det då inte skulle bli för hår eller vad heter det? För mycket jord liksom. Jag ska blanda först. Sen ska jag ju då också, kommer jag ju på nu, sätta i den här någonstans. Jag tror att jag häller ut hälften här igen. Den har väl lite i botten och sen tror jag att jag tar den här. Fantastiskt vackra. Alltså jag hoppas verkligen inte att den här blomman dör av det här. Jag förstår ju att jag måste ju lära mig sånt här någon gång. Nu ska vi se, han är lite tung åt ena hållet så jag ska försöka centrera honom. Nej men, jag måste ju lära mig då det här någon gång. Jag kanske skulle ta på mig för handskar, mina stackars julnaglar. Men risken är ju också att jag kan för lite. Och därför döda blommorna. Men jag gör det inte med flit i så fall. Jag hoppas att de förlåter med resten av blommorna i så fall. Jag skulle också kanske ha, typ jag vet inte, jobbat på typ en påse. För nu är det jord överallt här inne. Hur hårt packat skulle det vara? Nej gud, svarar inte på det. Jag tittar på lite fler tutorials om de här mot våran skulle dö. Men kolla så fint. Lite kommer ramla av när jag ska sätta dem i duschen och blötlägga precis som de andra. Men det blir ju i alla fall mycket, mycket bättre. Han är fortfarande lite sned, men jag kan inte göra så mycket åt det liksom. Då hade jag behövt då liksom stötta upp den på något vis. Men jag tror att det kommer bli bra. Vi får hoppas på detta. Men asså, ursäkta, det är typ mörkt ute. Och kolla vad mysigt. Okej, nu är alla blommorna borta då. Men kolla här. Nu har jag tänt lite ljus.
Alltså julgranen är så fin, bara med ljus. Jag håller på att tända den här, tar lite stund innan jag kan stänga den helt. Och kolla bara ner här nu liksom. Lägg av, vad mysigt. Jag orkar inte. Det som jag tänker sen då, för nästa julmys video vlogg, och då, jag vill som sagt vänta så Fredrik också får chansen att julpynta lite. Då ska vi såklart julpynta själva julgranen. Sen så tänker jag att jag nog ska försöka hitta antingen två eller en stor stjärna till den sidan utav fönstret. Eller båda, vet inte. För det är ju glasväg på båda. Det är det jag känner. Stjärna, stjärna. Och så... stjärna, stjärna, julgranen. Lite ute. Vi har lite ljuslingar och sånt och lite. Men alltså det blir så mysigt. Så mysigt. Så mysigt. Just nu så bara blev jag så himla trött. Men jag har varit igång en dag. Egentligen så har jag lite jobbgrej som jag borde ta tag i nu på kvällen. Men jag orkar inte. Så jag tror inte att jag ska göra det. Jag ska gå bad om en stund tror jag. Men min granne Kiki skulle komma över snart med nybakade lussekatter. Så jag och Harley sitter här snällt till hon kommer tror jag. Min granne Kiki var precis här och hon hade med sig nybakta lussekatter som vi fikade och drack ett glas glögg. Och nu är jag jättevarm. Och glöggen direkt bara tjing. Och det var super, super gott. Hon hade bakat dem, alltså hon kom med dem varma från ugnen nu. Nu har de kallnat lite. Så jag kan lägga dem i en liten påse. Jag kommer 100% att äta alla de här idag. Jag älskar att, ja det hade ju påsen hon kom med dem i. Jag älskar att hon säkert tänkte, åh nu har hon lite fika imorgon. No way Kikis. I will eat them all today. Jag vet inte heller riktigt vad jag ska göra med min jordmix här, men den får väl stå framme här lite grann. Så ska vi se. Och vi ska göra Astrids mys där, hon sa det också. Det är precis lagom, det är liksom precis lagom mycket julkänsla här inne nu. Det är så mysigt. Vad är det? Är du knäpp nu? Du hoppar ner från bordet. Nej, aj, aj, den är inte din. Hoppa ner, står det det? Fick, han försökte snå den här. Det var inte hans. Alltså alla ni som bor i Norrland och så, ni måste ju tycka att vi är helt fantastiskt knäppa i huvudet. Som, oh my god, jag tror att det här är vårt ansvarsområde. Okej, okay. Men ni måste tycka att vi är helt knäppa i huvudet. Som tycker, eller du vet, som inte, som tycker att det är mycket snö, men det är så mycket snö. Jag vill säga det, att jag tror att det slog mig nu. Om ni ser här, fram till våran uppgång här, så har de skottat. Så har de skottat, liksom, trottoaren. Och jag tror att det är vårat jobb att skotta den här sidan utav trottoaren. Men jag klarar inte av att göra det. Så att det får vara så. Fredrik får göra det direkt när han kommer hem förhoppningsvis imorgon. Alltså förlåt, men kolla mitt hus. Alltså förlåt, men det ser så gulligt ut. Kolla lilla adventsgrejen. Jag ska be Fredrik och han kan justera ljuset på den här ljuslingan som är runt vårt hus. Jag ska be honom att justera den till en varmare vit, ser ni? Så att det matchar typ gatlyktorna så att det ser så här mysigt ut. Nu ser det lite blått ut nästan liksom. Inte så mycket i verkligheten men på video definitivt. Så mysigt. Nu ska Harley, kolla han har fått på sig en liten tröja. Nu ska vi gå ner här och se om vi kan gå några meter i alla fall. Trots mitt ben. Och ni ser ju, Harley går ändå. Här inne kommer det ju vara fuktigt lux för kameran direkt. Ni kommer inte se dritt. Men jag är i min pool. Och det är jättevarmt i poolen och väldigt kallt ute. Vi ska se här om jag kan öppna bara så ni ser mig någonting. Hallå, gnuggen, hej Harley sen. Jag är också här. Okej. Okay. Det blir så fuktigt här inne. Men jag har öppnat poolen. Det är mörkt ute, det är kallt ute. Vi är kalla efter promenad. Jag ska gå in och bada lite. Så får vi väl höra sen då eftersom ni inte ser någonting. Nu har jag badat i typ en timme. Det var så himla skönt. Harley ligger här och tuggar på sitt ben. Det brinner gött, det är mysigt, det är mörkt ute, det är vindstilla. Det är en helt fantastisk första advent måste jag säga. Och med det så vill jag tacka för mig idag. Tack för att ni vill hänga med mig när jag julpyntade hemmet lite grann. Det kommer som sagt en till i denna stilen snarast.
Jag kan övertala Fredrik, låt honom komma hem några dagar först, så ska jag härja med honom sen. Hoppas att ni har haft jättekul idag. Tack för att ni är här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, så syns vi i fler vloggar framöver. Mwah!